allesammans. Jag heter Åsa Lennartsson och är författare till Mitt och Sanoma Utbildnings nya läromedel som heter Möt svenskan 1-3. Det känns fint att få träffa er så här, men innan jag går in på vad böckerna handlar om och hur man ska använda dem så tänkte jag berätta på hur de kom till. För lite drygt 2 år sedan så blev jag uppringd av en god vän som undrade om jag kunde hjälpa till i den grundläggande svenskundervisningen på ett boende för ensamkommande pojkar som just hade startats i vårt område. Jag tyckte det kändes som en viktig insats och vi var 4 lärare som skulle hjälpas åt med den här uppgiften. Det var med stor spänning som jag kom till Mälarvik för första gången. Det var väl då jag fattade hur dåligt förberedd jag var. Utrustad med papper och penna. Då fick jag ta hand om en grupp på 8 killar. Vi satt oss ner vid ett bord och jag presenterade mig. Hej, jag heter Åsa och är er lärare. De tittade på mig med oförstående blick. Alla utom Mohammed Reza, som var den enda som kunde lite engelska och även hade uppsnappat några ord svenska. Så det första jag gjorde, det var att vända mig till honom så han fick översätta och presentera mig för sina vänner och tala om vad det var jag skulle göra där. Jag frågade vad alla hette och många såg glada ut och pekade på mig och sa, du lärare. Så jag trodde till slut att de tänkte att jag hette lärare. På boendet talades dari av de flesta. Någon talade pashto, men det fanns också ett par stycken som hade lärt sig lite engelska. Men några var analfabeter och kunde bara sitt lands modersmål på talspråk. Det var då papper och penna blev till min stora hjälp och jag ritade bilder och jag skrev och gjorde pilar och alla var jätteintresserade. Jag sa ord och de sa efter i tur och ordning. Då insåg jag att här måste det tillverkas viktiga bilder och ord på begrepp och företeelser som fanns i deras omgivning. Men om jag skulle kunna skriva de orden så måste ju de här pojkarna först kunna förstå våra bokstäver. Veta hur de ljudas och hur de formas. Alltså, först måste jag börja hjälpa dem med att lära sig det latinska alfabetet. Och vi började med våra namn. Till nästa tillfälle så gäller det att tillverka bildkort. Vi var 4 lärare som hjälpte varann. Så gången därpå så hade vi bilder som rörde pojkarnas omgivning. Som tur var så finns det idag appar som kunde vara till god hjälp. Och killarna hade faktiskt varsin mobil. Så vi hittade en enkel app med ABC som hade också uttal. Och precis som ni säkert har sett och vet så finns det idag många utmärkta svenska böcker för våra nyanlända svenskar. Böcker som är pedagogiskt och väl underbyggda. Problemet för oss som hade som uppgift att introducera den här gruppen i svenska, det var ju att det inte fanns några böcker som tog upp den grundläggande inlärningen av svenska. Med bokstäverna, deras form, uttal och läsriktning och till slut enkla enstaviga ord. Så då gällde det att leta efter en bok som skulle kunna styra upp inlärningen av svenskan. Det var då, efter att ha fått se några olika böcker som skulle passa vår elevgrupp, som jag förstod att det saknades en bok med grundläggande introduktion till det svenska språket. Då började författaren i mig samarbeta med läraren. Och så blev Möt svenskan till. Jag föreställde mig att jag själv i all hast hade tvingats lämna Sverige. Jag som inte kunde ett ord arabiska och inte heller klara av deras skrifttecken. Hur skulle jag klara mig? Jag visste att jag måste lära mig arabiska för att kunna bli förstådd och att nästan ingen kunde engelska. Hur skulle jag vilja bli bemött? Bilder. Jag behövde bilder för att få min omgivning att förstå vad jag ville. Jag behövde få träna på uttal och tecken och jag behövde tid och någon som kunde vägleda mig. I Möt svenskan 1, där får eleverna lära sig vårt latinska alfabet från grunden.
De får träna på form och de får skriva våra tecken som bygger våra svenska ord i en långsam takt. Sen får de ord som är viktiga att kunna för att förstå sin omgivning och bilder tillsammans med orden för att lättare kunna ta in allt det nya. Men här behövs mycket hjälp från handledare och lärare som kan hjälpa till. När jag i mitt nya arabiska hemland förstår att jag ska börja skolan, då blir det viktigt för mig att lära mig siffrorna. Nu har det också gått upp för mig att allting skrivs och läses ut baklänges, vilket jag behöver få träna på. Att handla och förstå värdet av hur deras pengar ser ut, det blir också väldigt viktigt för mig. Färg och form och namnen på mina kroppsdelar och kläder blir ju någonting som också känns viktigt, särskilt när det blir dags för mig att besöka läkaren eller tandläkaren, vilket verkar vara väldigt viktigt i mitt nya land. Så är det då dags att börja skolan. Möt svenskan 2 börjar just med skolan. Eleven får möta nya ord, både adjektiv och substantiv, som har med omgivningen att göra. Det blir en liten repetition av alfabetet och andra ord som har förekommit i mötsvenskan 1. Även siffror och tal upp till 24. Lite enkel matematik och ental och tiotal. Schemat i skolan kan komma att behöva en förklaring. Och kanske också en reflektion över vad man gör i skolan och vad eleven själv tycker om det. Och i nära samband med det lite kunskap om klockan och årstiderna. Jag har i samband med det velat ge eleven möjlighet att hitta ord för mat och dryck och några andra ord som har med måltider att göra. I skolsituationen möter eleverna också nya vänner i kapitlet Möt kompisar. Där vill jag ge ord som har med utseende och kläder att göra och ge eleven möjlighet att reflektera över våra likheter och olikheter i utseende och klädsel. Jag har också tyckt att det är viktigt att ge eleven ord för positiva och negativa känslor. I senare delen av boken får eleven möta vårt samhälle och bekanta sig med en av våra stöttepelare, demokratin. Lite fakta om utbildningsvägar så att eleven kan veta vad som väntar när det gäller utbildning. Och sen ett uppslag som visar på hur vi kan leva olika i Sverige. Sist i boken kommer lite om kommunikation, klockan och tidtabeller. I mötsvenskan 3 får staden lite utrymme innan hela årets högtider och svenska traditioner presenteras. Så repeteras året, ordningstalen och lite matematik. Jag har tyckt att det är viktigt att ge information och lite förklaring om varför och hur vi firar våra olika högtider i Sverige. Hur ser en semla ut? Och varför firar vi sista april? Hur ser en midsommarstång ut? Och vem är det som uppenbarar sig med vita kläder och ljus i håret den 13 december? I tredje delen av mötsvenskan fokuseras sedan på situationer i samhället där eleven kan möta kompisar och umgås och göra meningsfulla saker tillsammans. Efter det presenteras ett par av våra samhällsfunktioner. Socialkontoret och polisen. Och i slutet av boken så får eleverna möta vår svenska natur med växter och djur och givetvis allemansrätten. Till serien Möt svenskan finns lärarhandledningar som förutom att visa på syftet och genomförandet av varje uppslag också har många extra sidor med flera arbetsuppgifter, test och facit. Lärarhandledningen är full av bildkort som får kopieras och kan användas på många olika sätt i undervisningen. Tanken är att eleven i stor utsträckning ska kunna arbeta på egen hand med mötsvenskan 1-3. Men givetvis så är det en styrka att få arbeta med en kamrat eller i liten grupp. Det är förstås alltid önskvärt att det finns någon som kan handleda och visa eleverna på syftet och genomförandet av varje uppslag. Lycka till i arbetet med Möt svenskan! Jag tror att böckerna kommer att ge inspiration
och hoppas att ni lärare och era elever kommer att tycka att Möt svenskan är omväxlande och rolig att arbeta med. Nu är ni välkomna att ställa frågor, så kommer jag att försöka svara på dem så gott jag kan. Ja, då var det dags för några frågor. Då ska vi se här om det har kommit in någon. Jo, jag funderar på hur gör man när elever befinner sig på olika nivåer? Ja, det var en bra fråga. Låt gärna de eleverna som har hunnit längre i sin språkutveckling jobba mera självständigt. Men det är alltid en stor fördel om man kan låta dem hjälpa sina kompisar som inte har hunnit lika långt. Ta exempelvis första uppslaget på en temasida, vi kan ta skolan. Då kan man titta på bilderna tillsammans och om det går ställa enkla frågor med hjälp av någon elev som kan hjälpa dig att tolka. Man får helt enkelt anpassa sig efter situationen. Titta på och läs orden som hör till området tillsammans först, gärna många gånger. Spela sen memory i en eller två grupp, två eller fyra grupp. Massor av ordbildkort finns för kopiering i lärarhandledningen. Och här, är det ett självgående material? Ja, det är ju en fördel om läraren kan hålla gemensamma genomgångar utav varje nytt avsnitt. Sen finns det ju alltid uppgifter som eleven kan arbeta med på egen hand eller tillsammans med en kamrat. Egentligen det enkla svaret på frågan är ibland. I lärarhandledningen finns det många övningar som är tänkta att ges till eleverna när de har arbetat med ett område. Och där finns det också en hel del tester. Nästa fråga är, vilket undervisningssätt tycker du passar bäst? Ja, det kan ju variera beroende på ämne och syfte. Men det finns förslag på hur du som lärare ska gå tillväga och vilket syfte varje uppslag har i den utförliga lärarhandledningen som hör till materialet. Det är bra om man kan variera gruppstorlekarna från två grupp och upp till max 6 elever när man inte undervisar i helklass. Allmänt sett så sker en positiv återkoppling när eleven blir bekräftad och även sedd, även om det inte alltid är utav läraren. Passar Möt svenskan till andra än nyanlända svenskar? Ja, de som har invandrat till Sverige och levt här i många år, mer eller mindre isolerade från svenska språket, mestadels då kvinnor, kan genom SFI ha stor användning av materialet. Styrkan hos Möt svenskan 1-3, det är ju att den börjar från grunden och därför också passar bra för alla som kommit till Sverige och saknar sitt hemlands skriftspråk. Även enstaka elever som verkar behöva mera träning i grundläggande svenska, träna ordgrupper och enkel matematik, har stor nytta av materialet. Finns det ljudfiler inspelade? Är många som frågar. Och det finns det. Det finns på hemsidan, är det väldigt lätt att hitta i menyraden där, MP3-filer, ljudfiler. Man behöver inte någon kod och det är bara att klicka där till respektive bok och då är allt inläst. Ja, då verkar det som att vi har svarat på några av frågorna som har kommit. Tack ska du ha, Åsa. Tack så mycket. Väldigt trevligt för idag. Hej.